بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Denna skrift har uppenbarats av världarnas herre. Det står utom allt tvivel. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ بَلْ هُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ لِتُنْذِرَ قَوْمًا مَا أَتَاهُمْ مِنْ نَذِيرٍ مِنْ قَبْلِكَ لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Och ändå säger de, han har själv författat den. Nej, den är sanningen från din herre, och med den skall du varna ett folk som ingen varnare har kommit till före dig. Kanske skall de låta sig ledas på rätt väg. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-'arsh. مَا لَكُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا شَفِيعٍ أَفَلَا تَتَذَكَّرُونَ. Det är Gud som har skapat himlarna och jorden och allt däremellan under sex dagar och som tronar över skapelsen i sin allmakts härlighet. Ni har ingen beskyddare utom honom och ingen som kan tala till er förmån. Vill ni inte tänka över detta? يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Han styr skapelsens ordning från det högsta till det lägsta, och till sist stiger allt upp till honom under en dag vars längd, så som ni räknar, är 1000 år. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. Det är han som känner allt det som är dolt för människor och det som de kan bevittna. Den allsmäktige, den barmhärtige. الذي احسن كل شيء خلقه وبدا خلق الانسان من طين. Som åt allt vad han skapar ger en fulländad form. Först skapar han människan av lera. ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. Därefter låter han hennes avkomma avlas av en droppe av en oansenlig vätska. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Därefter formar han henne och andas in i henne något av sin ande och skänker henne hörsel och syn samt förmågan att känna och förstå. Men ni visar sällan tacksamhet. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. Och de säger, skall vi sedan våra rester upplösts i jorden skapas på nytt? Ja, de förnekar till och med mötet med sin herre. قُلْ يَتَوَفَّاكُمْ مَلَكُ الْمَوْتِ الَّذِي وُكِّلَ بِكُمْ ثُمَّ إِلَى رَبِّكُمْ تُرْجَعُونَ.
Säg, dödens ängel som har satts att vaka över er skall en dag samla in era själar och därefter förs ni åter till er Herre. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. Om du såg de obotfärdiga syndarna när de står med sänkta huvuden inför sin Herre och säger: Herre, vi har sett och vi har hört, låt oss få återvända till jorden, då skall vi leva ett rättskaffens liv, nu har vi visshet. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Om vi hade velat kunde vi ha väglett varje människa. Men detta var inte vår vilja, och så bekräftas mitt ord. Jag skall sannerligen fylla helvetet med osynliga väsen och människor, alla tillsammantagna. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا إِنَّا نَسِيْنَاكُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Och han skall säga till syndarna: pröva nu följden av att ni glömde vårt möte denna dag. Vi har även glömt er. Smaka straffet för era handlingar, ett straff som skall vara i evighet. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Bara de tror på våra budskap som när de läses högt för dem faller ned i tillbedjan och lovprisar sin Herre utan en skymt av högmod. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. De som avstår från sömn för att med fruktan och hopp åkalla sin Herre och som ger åt andra av det som vi har skänkt dem för deras försörjning. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ingen människa vet vilka dolda skatter av djup glädje som väntar de troende som belöning för deras handlingar. أَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ. Kan en troende jämföras med syndaren som trotsar Gud? De är inte lika och kommer inte att behandlas lika. Ammal ladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. De som tror och lever rättskaffens skall som belöning för sina handlingar få en fristad i lustgårdar där de hälsas välkomna. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارُ كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا
وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. Men syndarna som trotsar Gud skall få elden till boning. Var gång de vill komma ut ur den skall de drivas tillbaka in med ropet: smaka eldens straff som ni påstod vara en lögn. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Innan de får smaka det eviga straffet skall vi helt visst straffa dem i denna värld. Kanske grips de då av ånger och vänder tillbaka till Gud. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ مُنْتَقِمُونَ. Och vem är mer orättfärdig än den som när han blir påmind om sin herres budskap vänder dem ryggen? Sådana syndare skall vi sannerligen låta känna på vårt straff. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَلَا تَكُنْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَائِهِ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ. Och vi skänkte Moses vår uppenbarelse. Tvivla då inte på att du i Koranen har fått möta samma sanning. Den tidigare uppenbarelsen gav vi till vägledning för Israels barn. وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ. Och när de bar sina motgångar med tålamod och bevarade sin övertygelse att våra budskap utgör sanningen, lät vi ledare uppstå bland dem som ledde dem i enlighet med våra bud. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawma al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. På uppståndelsens dag ska din herre fälla avgörandet mellan människorna i de frågor där de var oense. أَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ أَفَلَا يَسْمَعُونَ. Skall inte vetskapen om alla de släkten som vi lät gå under före dem, människor vars boplatser de trampar, förmå dem att tänka sig för? I allt detta ligger sannerligen budskap. Skall de inte lyssna? أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَسُوقُ الْمَاءَ إِلَى الْأَرْضِ الْجُرُزِ فَنُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا تَأْكُلُ مِنْهُ أَنْعَامُهُمْ وَأَنْفُسُهُمْ أَفَلَا يُبْصِرُونَ. Inser de inte att det är vi som leder regnet till dött land så att det kan ge skördar som tjänar till föda för deras boskap och för dem själva? Skall de inte öppna sina ögon? وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Men de säger: när skall det avgörande ni talar om falla, om det som ni säger är sant? قُلْ يَوْمَ الْفَتْحِ لَا يَنْفَعُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِيمَانُهُمْ وَلَا هُمْ يُنْظَرُونَ. Säg Muhammad,
Den dag då avgörandet faller skall de som förnekade sanningen inte ha någon glädje av den tro som de för sent kommer att bekänna, och de skall inte få något uppskov. فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ. Lämna dem nu åt sig själva och vänta på det som skall komma. Även de skall vänta.